gick väl okej. Som om inte allting var skit innan, så på näst sista sträckan så hoppade säkringen ut till extralyserna. Så jag körde originallyser på sin näst sista och tappade, så nu har luften gått definitivt ur. Även om inte det syns på mig, men det är bara att lyfta på hatten och gratulera Johan till totalsegern idag. Och jag hade inte någonting att sätta emot överhuvudtaget, så att tack så mycket.